Den här filmen är del 5 i en spellista, lite grann om historiken i förra hembygdsförening. Ni får se ett bildsvep utav foton. Jag har noterat att i de andra 4 filmerna som ligger före denna i spellistan har pratat mycket om byggnationer och om underhåll, och många män har nämnts vid namn. Naturligtvis bara ett fåtal jämfört med alla som varit aktiva. Man kan inte få med alla, man missar alltid någon. Den enda kvinnan jag nämnt är ju Ing-Marie Samuelsson, som har varit ordförande i hela 18 år. Alice Ahlstedt blev kassör någon gång på 1950-talets början, troligen 1951, när föreningen startade. Britt Axelsson har varit kassör under väldigt många år på senare tid och har nu i år efterträtts av Karin Hovmark. Det har varit många kvinnor i förra hembygdsgård genom åren som har varit mycket aktiva, bakat, fixat tombola, grejat, ordnat, skrattat, skojat, haft roligt ihop samtidigt som de har putsat fönster, tvättat, städat och pyntat hembygdsgården och förberett alla de traditionella aktiviteter. Midsommarfirandet, berättarkvällen, friluftsgudstjänsten, cykelutflykten, kroppkaksfesten och julfesten. Allt sånt som vi än idag fortsätter att ta med oss för framtiden. Hoppas ni har glädje utav de här fotona som jag har hittat. Jag tar gärna emot fler foton om det är någon som förvarar någonting hemma som skulle kunna publiceras i hembygdsföreningens numera digitala arkivmaterial.